Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Och i den här videon ska vi se hur man fixar täcket på sängen. Nu får du gå lite fort för nu är klockan mycket. Då kör vi. Ja, så. Ska jag rätta till telefonen, så. Om den nu kan stå. Rättar vi till den först. Sen kudden. Hinner inte fixa så mycket här. För jag så gott jag kan. Guys. Så guys. Oj, det var min väska. Yes. Så guys. Lite snabbt. Fick det bli. Jag säger ja. Gilla och kommentera och prenumerera så hörs vi nästa. Hej då!